fan gör ni tunt där? Hey, breakdance! Breakdance! Varsågod, kolla! Det där är inte breakdance. Men visa själv om du är så jävla cool, hä? Hey. Okej. Okay. Vem var det? Hey, pizza! Hey. Hey, fett hungrig på pizzan! Det är ingen här! Här, kolla här jävla tönt! Hey, vem är du? Den är loco! Hej, jävla unge! Frösan? Tja, ser du. Vem fan är det här? Det är den Locko, min bror. Hej, vad fan är ni här? Hej, det här är VÅRT GYM. Hej, vad fan gör ni här? Det här är VÅRT GYM. Hej, Snake! Vi knäckte dig sist! Skit, det blir vad ni vill, eh? Ja! Är det lugnt? Det är bra med fot. Ska vi köpa lekdanstävling? Det gör vi! Fan, växten står ut! Kom igen nu! Bra! Bra, Mungo! Den börjar! Mungo, jävel! Kör, jävel! Vad fan, du kan inte släppa gun! Jag ska döda dig! Jag ska döda dig, Snake! Hej!